Moi! Hej! Hej! Välkomna hit till... hem till oss! Jag vet inte, vi kan kanske börja med det här gästrummet, eller mitt rum som jag kallar det. Jag ska sätta den här lite fint så här. Det här är min blivande tatuering som jag ska ta nästa vecka. Ni kanske ser den sen i bloggen. Oj, nu tappar jag den på bloggen. Det här är ett gammalt koffert. Oj, gud! Det är ett gammalt skolfoto på mig. 97. Ja, jag är med ett sånt här flickpunkband som heter Kirsti Kallio. Vi har en låt hittills, men vi har aldrig övat den. Och vi har bara haft en bandyträff och då hade vi inga instrument så att det gick inte så bra. Jag tror inte ens att den här liksom stämde eller någonting. Men, vi kan gå och titta kanske lite hit. Här är vårt sovrum. Varje bloggares favoritpryl, alltså One Piece-en. Man är som en stor bebis när man har den på sig. Det här är min jag ska ta bort dem. Min mormors gamla. Jag tycker att det är helt okej eftersom det är vintage, den är gammal, så då är det helt okej att använda den. Så det var mitt döda djur. Jag är obsessed med att någon gång bli Lucia. Lite för sent kanske och lite för dålig sångröst och sådär, men man ska aldrig ge upp sin dröm. Här är min samling gamla loppisfyndade kaffekoppar. Förutom den så har jag en sån här Kill Bill-plunta. En sån här regnmakare. Det kommer någonting ur den. Det kommer damm ur den. Vi hade tänkt ta bort den här i något skede. Men sen, när man tar bort den så blir det här en... Oh, nu tror jag vi kanske måste ta bort den för att den där kroken ramlar bort. Gammal dröm visar sen smak. Min lysande kvinna söker modig pizza. Här är en fasslasbulle faktiskt, en gammal fasslasbulle som kanske borde kastas bort, men jag har inte bara gjort det. Den har varit där i, jag vet inte. Två månader. Jag har min iPad här på vässan. Den är en så här ganska bra underhållning när man sitter på vässan. Så kan man spela lite spel på iPaden och sådär. Ju bättre spel, desto längre sitter jag på vässan. Eller ju mera bloggar att läsa. Vad heter det? Den här har jag byggt helt själv, mina egna små händer. Av sån här störar som jag hittade i min ladugård. Jag brukar säga så här att utseende framförallt, att bara det ser bra ut så, eller låter bra så är det okej.